Allihopa och varmt välkomna till Skål. Skål, ja. Fredagens silly season här på Fotboll Live. Vi har bara slängt om här i studion, vi har kört lite quiz innan. Det blir ganska hektiskt, ska man säga. Och hett i studion också. Ja, det också. Här på fredags eftermiddag. Men det är trevligt, det är kul med högt tempo och kul att så många var med på quizet. Jag hoppas många kanske hänger kvar nu. Och ska vi slå ett slag för det, om man inte kollar på quizen så gör det efter det här. För det är väldigt kul och det var en underhållande match, men vi ska inte säga så mycket mer än så. Det har ju, som sagt, det händer ju lite rykten till höger och vänster. Det har jag gjort även idag. Det är främst, jag har inte haft så bra koll på det här köret, eftersom att jag har ju stått inne i studion här och försökt sända quizen. Men jag tror ändå vi ska ha ganska mycket på gången. Absolut, det är rätt stora namn som vi ska diskutera idag faktiskt. Så att det är en vecka som avslutas på toppar. Nice. Ja, vi chattar ju såklart med oss också här. Fredrik inne på Ndombele, det kommer vi till. Det är så långt jag har hunnit kolla. Bör Firmino byta klubb, frågar Gabbe. Ja, det kan vi ju också kanske diskutera när vi kommer till England. Absolut. Tinti fråga Viktor, har du spelat IFK Mariehamn eller Jomala IK? Jag har spelat IFK Mariehamn. Det har jag gjort. men IFK Mariehamn, där, ja, det kanske finns lite silly där, men det, jag tror inte så många som bryr sig om det, förutom typ jag. Ja, exakt. Så vi tar oss till England. Där vi kan börja med två klara övergångar, alltså det är ju klara och klara, men det är ju två, eller det är lite, några förlängningar av spelare som det ändå har ryktats en del kring. Och först ut är ju att Hugo Lloris har förlängt sitt kontrakt med Tottenham till och med juni 2024. På självaste födelsedagen, verkar det som. Fyller han år då? Ja, det är inte jag som skrivit in det, det står 35 år idag, så det är bara att lita på det. Så det är väl en bra present. Stort grattis till en 35-åring. Verkligen, och han har ju faktiskt varit i klubben sedan 2012. Ja, alltså det börjar alltså bli några år. Jag minns fortfarande när Tottenham värvade honom. Och det var ändå så här, okej, nu det är ändå en stor värvning. Från Lyon, va? Ja, precis. Och det känns inte som att det var 10 år sedan. Nej, helt sjukt. Det går så fort nu, så att det är löjligt. Men han har väl alltid varit en av Premier Leagues bästa målvakter sedan dagen han kom. Har väl varit ute och flaxat några gånger ibland. Så här. Det är ju han är väl bättre än linjemålvakt. Han har ju alltid några blunders i sig. Ja, han är ofta ute på vift. Nu var det väl något tag sedan i alla fall. Men, och sen tog ju de in en målvakt i somras från Atalanta. Där. Vad heter han nu igen? Är det något så här? Vänta, jag kan bara säga, det är jag som har skrivit in det här förresten, 35 år, alltså jag har bara skrivit att han är 35 idag, för han fyller år den 26 december. Ja, jag tolkar det som 35 år idag. Ja, men det är ganska en rimlig tolkning. Nej, men Lloris är alltjämt, han fyller inte år idag. Nej, okej. Gör han inte. Det var ju synd. Ja. Men de verkar ju vara, alltså här, de tog in i målet i somras, var det jag snackar om. Golini. Pierluigi Golini tror jag, från Atalanta. Så heter han, ja. Så tog inte den nära där, på gissning. Men de verkar ju vara väldigt nöjda med Lloris om han förlänger i 2 år till där. Så han får väl vänta på sin tur, Golini.
Så är det verkligen. För han är kapten med Hugo Lloris liksom. Det är en viktig spelare. Han är ju supergiven. Ja. Men verkligen, det var ändå så här, Golini, jag tror ändå Tottenham betalade alltså de betalade ändå ganska mycket pengar för honom i somras. Jag vet inte hur nöjd han är liksom. För att komma till Tottenham från att ha stått i Atalanta och varit väldigt bra till att sitta på bänken i Premier League. Men, han var nog lovad mer än vad han har fått, känns det så. Ja, faktiskt. Lite och så. På en tidig ersättare liksom. Mm, exakt. Ja, grattis till ditt kontrakt då, Hugo Lloris. Hoppas du får en fantastisk dag trots att du inte fyller år. Ja, grattis tidigt. Ja. Och vi har en till målvaktsförlängning. Den kanske inte gynnar Robin Olsen supermycket. Nej. Men det är ju Aston Villas Emiliano Martinez som också har förlängt sitt avtal till och med 2027. Ja, och han vet vi inte heller om han fyller år idag. Men han är väl några år yngre i alla fall än Lloris. Han är väl 29-30. Ja, men det är han. Men det är ju här, liksom sätter de ju bara ner foten och liksom visar att vår första målvakt heter Martinez och inte Olsen. Så det är ju tråkigt för oss svenskar att få sitta och kolla på bänken nu i hela hösten här. Ja. Eller våren menar jag. Å andra sidan, hade han inte förlängt hade han gjort det ändå. Men det är ju verkligen... Ja, exakt. Ja. Men det är liksom verkligen lite för att visa kanske Robin Olsen att ja, vi plockar in dig men du ska inte tro att du är första spade här liksom. Exakt, exakt. Ja, Tintin, en sista fråga om det här, Viktor. När du jag är född 1994. Ja, vi går in på lite rykten då. Och vi fortsätter ju med Tottenham. Mm. Och det är ju alltså den, inte kanske smutskastade, men en spelare som ändå har fått utstå väldigt mycket kritik sedan han kom till klubben. Och det var ju för några veckor sedan som han byttes ut när Tottenham låg under. Det var väl kanske i cup. Ja, det var någon cupmatch för det. Det var FA-cupen tror jag, när de åkte ut. Precis. Nej, de vände ju på matchen och vann, så var det. Ja. Mot Morecambe. Ja, det var något. Whatever, men det är ju alltså, jag tror det är klubbens största, alltså rekordvärvning. Mm. För typ 62 miljoner pund eurokostan för 2019 och det är ju en Ndombele. Yes. Nej, som du säger där, han gjorde ju inte Conte superglad när han lunkade av en cupmatch där liksom och verkar inte se så brydd ut. Och efter det har det varit rätt tydliga besked att Tottenham inte ser, eller Conte och Tottenham inte ser honom i sina planer framöver här. Och då har det dykt upp ett rykte här att PSG har liksom sett detta och ska sägs vara sugna på att låna in honom resten av säsongen där. Och då kräver ju Tottenham att betala hela hans lön också. Men det ska väl inte PSG ha några större problem med. För att det är väl lite på just inne i mittfältet som de inte är lika starka som kanske sina andra konkurrenter i Europa. Nej, och så är det ju verkligen. Och då ändå, alltså nu ställer man upp med Oliver Skipp, Harry Winks och Højbjerg. Och det är ju inte så här, alltså det, när man ser det mittfältet, man tänker ju inte, okej, det här är en klubb som kan utmana om en Champions League-plats. Och jag menar, kollar man på tabellen nu, Tottenham har ju många hängmatcher. Och går man och vinner dem så då är man ju faktiskt på en andra plats. Exakt, i ligan. Det är det. Så det känns ju ändå som att han verkar ju inte vara, absolut inte vara ett första alternativ. Nej. Men det känns ju fortfarande som att de borde ju, alltså, de borde ju ersätta honom då. Eller ha någonting på väg in. Och det är ju, säg att Fredrik är inne på det i chatten. Vem kan ersätta honom? Bissouma, Kessié? Kessié ju... har det ryktats om lite, men det lär inte bli förrän i sommar då liksom. Nej, precis. Om han nu inte skriver på nytt. Har ju också ett rykte som varit i nästan varje topp 6-klubb i Premier League. Ja, precis. Vi pratade faktiskt om Bissouma här någon gång under veckan. Du kanske inte satt med då. Men ja, absolut. Han skulle kunna vara tänkbar. Jag tycker han skulle kunna platsa i absolut i vilken toppklubb som helst nästan i Premier League. Har väl ett liknande spelstil som ändå blir när han är på humör. Men det är han ju sällan. Så då är Bissouma ett säkrare val för framtiden. Mm. Vi har ju andra spelare som en Ramsey. Det hade varit kul om han valde Tottenham när han kom tillbaka. Det har inte varit omtyckt. Det känns ändå inte som att han heller skulle vilja välja Tottenham. Nej, jag tror inte han har det i sig faktiskt. Men han verkar vara väldigt sugen på att sitta kvar på sin lön i Italien. Ja, exakt. Eller det som har rapporterats tidigare är ju att han har nobbat en hel drös med mittenklubbar i Premier League. Och jag vet inte, det ska bli skogstokiga över hans beteende. Men vi ska inte prata Ramsey nu för mycket. Nej. Sen har vi ju, vi ska väl en liten uppföljning på det, det pratar vi om varje dag, det kommer rapporter om det varje dag, det är ju Sevillas mittback Diego Carlos. Jag vet inte om det kommer någon rapport nu senaste timmen. Nej, inte. Men det förmiddagen det. Så skrev Fabrizio Romano på Twitter att
Sevilla, de kämpar ju verkligen på som de gjorde med Koundé i somras när han ryktades till Chelsea. Det gör de nu också. De vill inte göra sig av med Diego Carlos, men han ska för flera dagar sedan ha kommit överens med, på personliga plan med Newcastle. Så då skrev Romano key hours ahead. Så det var därför jag tänkte om det skulle kommit någon uppdatering kring det. Nej, det kanske inte har gjort. Och senast har han skrivit om Diego Carlos för 12 timmar sedan. Och han spelade ju här i veckan från start i, jag tror de spelade i Copa del Rey Sevilla, så han har ju fortfarande, han spelar ju fotboll för klubben. Sen rapporterades det faktiskt också igår att en Londonklubb, utan att det rapporterades vilken det var, skulle också ha gett sig in i det här racet. Men det har inte sagts någonting mer under dagen idag kring det. Så det känns som att det är Newcastle eller ingenting. Ja, precis. Det har ju varit dem från start här. Så jag vet inte vilket London-laget är. Vad kan det vara? Kan vara West Ham kanske, som haft skadebekymmer just nu. Både Zuma och han andra, är det Ogbonna som är skadade? Ogbonna är också borta. Det är ju Diop och Dawson som har varit ordinarie. Det har ju varit en bra förstärkning med Diop Carlos. Men det här känns som någonting som kommer hända väldigt snart. Det är inte super mycket pengar det rör sig om, och Newcastle har en del. Och är de redan överens med kontraktet, så vill ju han gå dit liksom, tydligen. Exakt. Oskar skriver, det är Spurs som också vill ha Carlos. Så kanske det är. Det kanske faktiskt har kommit ut, men vi har missat det. Ja, men det skulle faktiskt kunna vara rimligt, för det har ju, Tottenham har ju också lite skadeproblem i den här backlinjen. Det är ju Cristiano Romero är ju skadad. Ja, och Diop är också just nu skadad, tror jag. Men inte lika allvarligt. Just det, han är ju faktiskt också borta. Tottenhams Robert Brady kallar någon honom i någon av våra produktioner. Det är kanske en liten överdrift. Men vad har vi mer på ryktesväg i England då? Vi har ju inte Lingard-rykten där som de har varit, skrivit om lite i chatten. United sägs vara villiga att släppa han nu redan i januari för en viss summa som inte nämns. Men de är inte så sugna på att släppa han till liksom, en konkurrenskraftig klubb. Liksom någon som West Ham eller Tottenham hade nämnt. Utan de är liksom, ska de släppa dem så blir det till Newcastle i så fall. För att de är, ligger på 19 plats idag och kommer liksom inte störa United särskilt mycket den här säsongen. Så att det verkar som att de tackar gärna ja till ett bud, men i så fall ska det komma från Newcastle. Okej. Ja, och men han vill ju spela fotboll med Lingard liksom. Ja, men precis, men det skrevs ju också häromdagen att han vill spela fotboll i London. Att han kanske inte är så sugen på att flytta norrut. Men ja, alltså, det känns så här spontant när hela Saudi-gruppen klev in, eller den här fonden klev in och köpte Newcastle. Det var väl någon gång i november när man började lista, ja, men vilka tänkbara värvningar. Så då var ju verkligen alla bollar ju upp Lingard. Han fanns alltid med i allas listor. Så där. Jag kommer att ni pratar om det i Eurotalk Weekend och sådär. Så det, alltså, det känns ju som en rimlig övergång. Verkligen. Han är 29 år och har inte spelat regelbundet fotboll nu på typ senaste tre säsongerna. Så fick han en så här perfekt vår i West Ham. Ja, alltså han var ju fantastisk. Han var hur grym som helst. Så han har ju fotboll i sig, och det såg ju alla andra klubbar då i ligan. Så det är klart det rycks i honom nu när han inte får spela återigen liksom. Så är det. Ville Spurs skriver, Loris har förlängt. Det har vi faktiskt redan gått igenom här, men det är helt, helt sant. Sen har vi också en liten uppföljare kanske på Adama Traoré som ryktas till Tottenham. Det var vi också inne och pratade om häromdagen. Jag tror det kanske jag, Axel, faktiskt nämnde det lite igår. Men det är BBC nu då som har gått ut och sagt att man har, Tottenham ska ha lagt ett bud på 190 miljoner kronor, så runt 20 miljoner euro, som Wolves då ska ha tackat nej till. Conte ser väl honom som som en wingback i hans 3-5-2 liksom, och där känns det är väl en Conte-spelare ändå. Ja, men jag tänkte precis komma till det. Det känns verkligen som att sätta Conte honom i sitt system, du vet, och bara säga, han bara drar två uppgifter, det är springa upp och springa ner. Så du springer upp exakt, och, kanten, och bara liksom fördela boll och ta sig förbi första gubben och slå ett inlägg eller någonting. Då tror jag att det hade kunnat bli succé direkt liksom. Och hålla sig på sin kant liksom, i det här breda anfallssystemet liksom. Så det känns ju verkligen något som skulle passa Traoré.
Men de har verkat tacka nej här till första budet på 190, så de får väl öka det lite, så kanske det blir en Tottenham-spelare. Ja. Och vi var inne lite på det igår, Axel, för vi pratade ju om Bergwijn efter hans succé, det var väl igår också, va? Nej, förrgår var det. Ja. Att hade ju han som ryktats till Ajax, och då tänker vi att om de offloadar honom så vill ju de ha in Traoré, så det känns kanske som att det är några dealer som ska gå i hamn för att det ska gå i hamn. Ja, det är mycket möjligt. Det brukar... Så att alla parter ska vara överens med alla spelare för att det ska ske. Sen får vi se om de i så fall hinner lösa det. Det är ju en vecka och en helg kvar på transferfönstret. Ja, men det ska nog kunna ske, tror jag. Ja, kanske. Ja, det var det vi hade i England idag. Vi går till Italien. Ja, vi kan väl bara, Oskar skrev här, 250 miljoner skulle vara nästa budet. Och att Wolves kan tänka sig det. Ja, men det låter väl kanske rimligt. McMagan skrev, har ni snackat om Wagner Love? Ja, vi ska såklart nämna det. Ja, det kommer vi till sen. Ja. Fin historia. Vi brukar ju köra England, Italien, Spanien, Sverige och så övrigt. Mm. Där kvalar han ju sig... Jag tar upp godbitarna. Ja, okay. Exakt. Ta och spara det fina till sist. Mm. Vi ska se, det har ju kommit lite England här i chatten, vi kanske bara ska kolla igenom. Fabian Jalkemo har skrivit, Bild skriver att Rang lite sprat vill ha Haidara, men United Studios är tveksamma att lägga de pengarna för en spelare typ det är oklart att nästa tränare vill använda sig av. Why always us? Ja, det är en bra fråga. Haidara har man inte stenkoll på. Nej. Men liksom, det är ofta så. Jag har lite den tanken med när det gäller Tottenham. Att så här, hur mycket ska Conte få bestämma vilka värvningar som kommer in nu? Hur länge ska han vara kvar? Liksom. Han är rätt känd för att tröttna efter ett par år. Liksom, och då står man där med 4-5 nyförvärv som liksom, värvar som en före detta tränare. Liksom. Ja, men visst. Så det är livsfarligt att göra så i långa loppet. Ja, men och då bollar du ändå upp Conte som ett exempel. Och jag menar inte att det är dåligt, det är ju rimligt. Mm. Och då är han ändå, alltså, då är han ändå första manager. Han är kontrakterad manager. Mm. Ett kort kontrakt, men Rangnick sitter ju som interim. Exakt. Så det är ju liksom, det är ju... då är det ju huvudbry upphöjt till 5 kanske. Mm. Så det är ju absolut... Samtidigt ska ju han in i någon konsultroll där, så han väljer ju, eller han har ju väldigt mycket att säga till om i nästa tränarval med, och då kanske han vet kanske att den här tränaren förmodligen gillar den här spelaren också. Liksom. Så men i så fall ska det, han ju typ muntligt eller på något sätt vara, att United ska vara överens med en ny tränare som bara att inte har gått ut med att det är inofficiellt. Och då ska ju absolut Rangnick kunna, ja, men, och hela organisationen för diskussioner med den personen. Men det känns ju inte så Manchester United. Nej. Att ha så bra koll på det. Exakt, långsiktigheten är inte 100% i det. Nej, exakt. Ja, vi tar lite Italien-rykten då. Mm. Och vi kan väl börja med att det var, jag vet att det var folk i chatten som har skrivit och frågat kring Theo Hernandez, vad man tror kring honom. Han gör ju verkligen supersuccé i Milan. Var inte ens med i EM. Nej, det är sjukt alltså. Men det är det där landslaget. Ja, ibland undrar man. Ja, faktiskt. Men han har i alla fall gjort en intervju i The Athletic där han har sagt att han håller på... han sitter i förhandlingar med Milan. Så det vi kan komma fram till är att han är absolut inte är på väg någonstans för tillfället. Nej, det verkar inte så. De har ju till och med skärmat honom med en kaptensbild med, så att de tror på Theo. Mm. Och Theo trivs. Exakt, han har faktiskt och slagit straffar, men nu kan han också missa en straff. Ja. Det missar så jävligt mycket straffar i Milan. De får också väldigt många. Ja. Ja, precis. Fredrik Andersson skriver också Theo förlänger. Punkt. Ja, det är som nästan att han sitter på infon, han vet, han har förlängt. Punkt. Han kan. Ja, sen har vi ett litet, eller det är ju faktiskt Gazzetta dello Sports första sida idag, handlade ju om Vlahovic och Kulusevski. Mm. Och det är ju då att man rapporterar att Juventus erbjuder Kulusevski plus 35 miljoner för Vlahovic då. Mm. Det känns lite som en typisk Juventus deal de senaste åren, du vet när de lånar i 2 år för att kunna betala av till exempel som med Locatelli där. Nu erbjuder de en spelare och för att få ner en prislapp liksom med Vlahovic och Kulusevski här, så de vill mycket, men de måste alltid hitta nya vägar för att nå dit. Ja. Men det känns väl lite som ganska bra värvning sportsligt för så här, eller nu tänker jag Kulusevski mest där, att få Fiorentina kan vara en bra klubb för dem. Vända neråt en sväng till för att hitta lite fart igen innan, för att Juventus verkar vara lite för stort steg för honom eller så här. Och Ancelotti verkar inte ha super högt förtroende för honom, inte ens nu efter Chiesas skada.
Och det kan väl bli ett dunderbyte för Juventus ögon att få in en klassanfallare som Vlahovic med, för där, det är väl lite där de lider just nu, längst fram i ledet liksom. Exakt, men sen också bara om man tänker på summorna här, 35 miljoner euro skulle de få i så fall cash då för Vlahovic och Kulusevski. Man tänker att det har ju ryktats att Arsenal ska vara uppe budda runt 65-70. Om, jag vet inte hur högt man värderar Kulusevski, men jag skulle säga att han värderas för runt 30 kanske. Ja, de var väl vad de värvar honom för ungefär, ja, 30-35 någonting, ja, sånt. Så att de i så fall säljer de honom ungefär för det de köpte honom så för. Så pengamässigt är det väl kanske typ det som Arsenal då har erbjudit. Ja. Sen är ju frågan om, i och med att, för också tänka på att Fiorentina har ju faktiskt redan värvat in, de har ju värvat in Ikoné och det var någon, ja men det var ju Piontek också, så de har ju förstärkt på den här positionen. Exakt. Om det finns plats för en Kulusevski också, det hade varit coolt om man gick dit och blev liksom stjärnan i laget. Visst, då tror absolut. Jag verkligen hade kunnat börja prestera. Ja, Oskar skriver det att det vore fint med en omstart för Kulusevski i Viola. Ja, men det känns det som en det är lite, det är ett större kliv än var han kom från nu igen. Det var ju han kom ju från Parma, men exakt. Var väl nej, han kom från Atalanta, ja, men han var på lån i Parma. Exakt, men jag tänkte på Parma liksom. Ja. Och det är ju Fiorentina är lite under Atalanta där, så det är någonstans mitt emellan liksom de två klubbarna. Och går han dit och blir stjärna, så tror jag det kan bli kanon faktiskt. Absolut. Sen har vi också ett rykte kring Pierre-Emerick Aubameyang. Han har ju också blivit lite rykt av ryktenas man de senaste dagarna. Igår var det, jag tror det var Saudi eller något sådant land. Nu är det Juventus. Ja, som är, de är tydligt beaktade för en anfallare här. Men detta ska väl röra sig om ett lån till att börja med. Och sen får vi se vad som händer. Men de verkar inte vara så nöjda med Morata. Vilket jag personligen kan förstå att man inte är. Och sen är det även Milan som sugna på att låna in honom resten av säsongen. Men det är ju, han har ju en skyhög lön. Ja, den är ju tjänar nästan enorm. Mest i Premier League. Ja, han förlängde för något år sedan. Så. Typ 350 i veckan eller någonting sånt. Och det har ju inte något av de lagen råd med. Så att de får nog pruta lite om det ska gå i land. Ja. Kan ju vara så, det brukar ju ofta vara så att de utlånade klubbarna verkligen inte vill, de vill ju att den klubben som lånar spelaren ska stå för hela lönen, men kanske Arsenal på något sätt skulle kunna tänka sig någon typ att de kompenserar det, men du kan ju också baka in det med ett Arthur Melo-lån också, alltså just det. Du byter lite och sen så får Juve ner lite lönekostnader eller någonting. Det hade ju båda vunnit på. Ja. Ja, nej, det känns ju som läget är just nu, känns ju det ganska långt bort att Aubameyang kommer spela super mycket för Arsenal den här hösten, våren. Verkligen. Så ja, de verkar inte vara bästa vänner han och Arteta just nu. Nej, verkligen inte, eller hela klubbledningen känns det som. Ja, vi lämnar det då och går till Spanien. Där vi fortsätter på lite målvaktsrykten. Alltså målvakter, det har varit mycket målvakter den här månaden tycker jag. I det här programmet också för den delen. Men det är ju, vi kan väl börja med att det handlar om PSG:s tredje målvakt blir det ju. Eftersom att man har ju Keylor Navas och Donnarumma. Och det är ju Sergio Rico som ska vara på väg och dra ut till Mallorca på lån resten av säsongen. Ja, sen när jag läste det här att du har skrivit in i körschemat, måste bara Sergio Rico, just det. Så här gammal Sevilla-målvakt. Ja, ja. Han har typ till och med varit på lån i fulla. Ja, han gjorde en hel säsong när de var uppe i Premier League en sväng sen för något år sedan. Ja. Men jag hade helt glömt bort honom. Det kan inte ens konstigt när han liksom PSG:s tredje keeper liksom, när de har två världens bästa framför sig. Ja, exakt. Så det är väl på tiden att han lånas ut och får lite spel tid och Mallorca är ju trevligt och han kanske vill hem till Spanien också. Ja, alltså absolut. Jag vet inte, han är väl en bit över 30, men det finns ett potential i honom fortfarande. Och han var ju många år i Sevilla och stod väldigt mycket där, så det är ändå en... Ja, han har gjort sina matcher liksom. Det är en rutinerad målvakt och Mallorca är väl ganska nya i högsta ligan där, så det är väl bra att få in lite rutin längst bak. Får hoppas de kan lösa liksom ett kontrakt efter lånet här också. Ja, Oskar skriver att han känns som en lirare som går till Kina eller Mellanöstern. Ja, han har lite den vibbarna faktiskt. Ja, kanske. Jag var lite inne på det igår att det är också så här, om det är så att någon ska betala den här lönen, om han nöjer sig att det inte går ner i lön om man ska lämna, då är det ju typ de alternativen som finns. Ja. Jag tror inte det finns något annat lag i Europa som betalar
de summorna för honom. Nej, alltså inte jag tror inte det finns en chans faktiskt. Nej, alltså de storklubbarna är inte intresserade av honom liksom. Real PSG liksom, de kollar ju på andra spelare än Aubameyang just nu. Ska vi säga Arsenals bud ska vara 58 miljoner pund plus Torreira. Ja. Okej. Och Arsenal vägrar betala de 15 miljoner som agenten kräver till egen ficka. Något Juve inte har något emot, enligt rykt. Något Juve inte har något emot. Ska det stå Fiorentina då kanske? Ah, jag eller menar de att Juve kan tänka sig betala agenten? Ah, ja, ja, ja. I den här så menar de nog. Så ska det vara. William säger hej. Tja. Vi går vidare till vårt köris då kanske. Ja. Vi ska väl följa upp hela den här Dembélé-soppan lite. Det var ju igår som Barsas, jag tror det var CEO som var ute och ja, men helt enkelt sa att han har ingen framtid i klubben. Han ska bort innan den sista januari. Exakt. Alltså kortfattat så. För att han vill inte förlänga och ja, han, ja, helt enkelt. Det är ju sådär. Så de vill ju sälja bort honom, rea ut honom. Det ryktas ju om Chelsea bland annat, vi kommer till det, men jag tänker bara att han, Dembélé släppte ju också ett statement, ett eget statement igår, ett ganska långt, men han skrev ju bland annat att, jag menar att han själv har, jag är 24 år, jag gör alltid det som tränaren vill ha av mig och jag har inte planer på att bara lämna det här, att han gick ändå lite emot det och också tog upp, liksom vände på det och tog upp att jag aldrig själv gått ut och uttalat mig, jag låter andra runt omkring uttala sig och saker som sägs stämmer inte i stora delar. Och sådär. Och ja. Och så säger han också så här: om det hade varit misstag av mig att inte gått ut och uttala mig när jag vet vad som sägs om mig, så sa han sagt, ja, det hade varit. Ja, exakt. Så det var ju ändå ganska raka rör på något sätt. Men det har ju skrivits mycket om honom länge nu. Och det har ju varit så här att han kommer för sent till träningen för att han suttit upp halva natten och spelat typ Fortnite och liknande liksom. Så att då har man ju tolkat de nyheterna som att liksom han inte verkar vara superbrydd över sin situation, att han inte får spela, han är skadad ut och in för att han inte tar hand om sin kropp och så vidare. Och då hade det väl varit bra för hans egna liksom varumärke att gå ut och liksom sätta ner foten att nej, så här är det liksom. Jag tror inte på allt ni läser. För att nu liksom när han riktas till Chelsea här, som jag håller på då, då blir man ju inte supersugen liksom. Han är ju en jättestor talang fortfarande som man väntar på liksom ska blomma ut här. Och man vet ju inte, värva Chelsea nu i januari för de här 15 miljoner euro som det rapporteras om. Så kanske det blir liksom ett skott i krysset liksom, att vi prickar rätt och han kommer under Tuchels vingar och kanske håller sig skadefri och liksom verkligen får maximera sin potential här liksom. Då kan det bli ett av de bästa kapen liksom på länge. Men det är inte det man tror. Nej, det är det. Nej, så det finns ju en enorm... Facit säger ju annat liksom, som man har sett innan. Exakt. Var det så att hade Tuchel honom, var Tuchel i Dortmund när han slog igenom där? Ja, han hade honom i ett år. Det kom faktiskt för 22 minuter sedan, den här tweet om Romano, att Tuchel har sagt att jag har ingen koll på hans situation med Barca, men han är en väldigt bra spelare när han är på sin högsta nivå. Jag var väldigt glad att ha honom i Dortmund. Det var bara ett år, men det skulle varit längre typ. Okay. Ja, han lämnade det där till Barcelona. Precis, för så, 145 miljoner pund. Ja, det var just... Nu kan ändå bara någon klubb rea och plocka honom för 15. Ja, men liksom det hade ju varit lite roligt om han kom till Chelsea verkligen hittade sin, alltså så här, då hade man ju blivit superglad, men det är inte det man tror riktigt. Nej, det är väl så, vi får se. Alltså, jag menar, så sent som igår var det ju ryktades om att han ska erbjudas till Newcastle och Manchester United. Så det här är ju bara fortsätta. Ja. Det lär säkert bli en, eller det kommer ju vara en, om det inte bara smäller till nu under helgen någonting, men vara en följetong verkligen resten av fönstret. Verkligen. Ja, sen har vi också lite andra nyheter kring Barcelona. Det är att Gavi ska vara på väg att förlänga sitt kontrakt. Det känns ju osannolikt att han ska vara på väg bort. Ja, verkligen. Klubben. Han är väl 17-16 år någonting. Ja, precis. Och då kommer ju den här utköpsklausulen. De höjer ju dem till skidorna så fort de kritar på långtidskontrakt. Ja. Så att han lär ju vara i Barca väldigt länge. Och det är väl en spelare, Xavi, ser att liksom, en av dem han ska verkligen bygga den nya Barca. Verkligen. För att det är en otrolig spelare, Gavi. Verkligen. Sägs att hans utköpsklausul just nu är på 25 miljoner euro, så jag fattar att de är lite stressade där. Ja, men snabbt bara vill slänga på kanske 30 nollor på det där. Exakt. Det, liksom, det brukar ju vara såna här hiskliga summor som hade inte Pedri, fick inte han någon sån galen utköpsklausul. Han fick 10 miljarder eller sånt, så galet. Men de har ju lag i Spanien på att du måste ha klausul på varenda spelare, så det är därför man alltid hör om det i Spanien. Och på såna här talanger så höjer man liksom, så att det inte blir ett snack ens liksom. Så det är ju så det funkar.
Ja, jag ska säga Flandy skriver: går bland senior figures hos Wolves att Adama Traoré är klar för Tottenham? Tweetar 10 minuter sedan av Spurs konto med 100k-följare. Okej. Det är ju, vi får se om den hinner bli. Det är ju fortfarande inte en, liksom, en supersäker källa, men det är ju ändå någonting. Ja. Det är inte bara som det ibland skrivs här i chatten att det är någon snubbe på Twitter. Nej, exakt. Ja, vi får, det känns ju ändå, alltså han har ju länkats med Tottenham under en ganska lång tid, så det är ju inte alls omöjligt faktiskt. Nej. Ja, vi, det var väl egentligen allt vi hade i Spanien, så vi går till Sverige. Där Sirius-lånet, eller Sirius, han var ju utlånad från Kiev och Verona förra säsongen. Josef Colley, han är klar för polska Wisla Krakow. Min gubbe, Chelsea-gubbe. Ja, fostrad i B på Chelsea. Ja, han gick väl lite som typ så här 14-15 år och gjorde sen 5 år eller någonting. Gjorde klart sitt kontrakt. Var till och med kapten i någon U21-match här. Okay. Trodde man ju på någon som supporter, men sen efter Sirius-lånet här så såg man väl att det kanske inte var den höjderna som man hoppas på. Men det är väl kul att han får testa lyckan i Europa igen och få spela ännu mer seniorfotboll. Det var ju hans första seniorfotboll nu i Sirius faktiskt. Så att det där är inte så beprövat. Nej, men jag menar, också så han är ju bara 22 år. Jaja. Så det finns ju fortfarande mycket, mycket där. Jag inte, ser inte så mycket allsvenskan och inte så mycket Sirius, men han var väl ganska ordinarie i alla fall den säsongen. Ja, absolut. Sen var lite skadad och så här, men han var verkligen en spelare mycket. Mm. Sen har vi ju lite ryktesväg, eller det var ju danska tidningen Extrabladet som igår, jag tror det var under kvällen igår, gick ut och sa att Pierre Bengtsson är klar för Djurgården. Det har väl inte rapporterats något från svenska håll eller från Djurgårdens håll än så länge. Nej. Men de var verkligen, de gick ju verkligen ut och sa att han var klar för klubben, så det är en tidsfråga tror jag. Ja, det känns lite så. Det känns som att många har pratat om det på så vis, och han har ju ryktats hela veckan här, så det känns väl rimligt. Vi kan nog klubba den på måndag. Ja, det tror jag. Tror kanske jag redan ni kan göra det i YouTube Weekend imorgon. Ja, mycket möjligt. Möjligt. Ja, det sägs väl också att han, det är många jämför honom med Marcus, nej, med, vad heter han nu, Berg? Ja, Erik. Erik Berg, ja. Att han hittade, han var ju också utomlands och hade kanske bott från andra klubbar, en otrolig potential, men hittade kärleken här i Stockholm. Nej, och det verkar ju Per Bengtsson också ha gjort. Ja. Så han vill väl till Stockholm, och då är väl Djurgården den klubb som rycker i honom. Ja, och det har ju stört många AIK-supportrar. Ja, sant. Att han har ett förflutet i den klubben för många år sedan. Precis. Sen är Djurgården mer behov av en vänsterback just nu än AIK med 81 år där. Så är det ju. Så länge Bayern har värvat med på positionen, så att det är de som behöver honom. Ja, sen har vi sen ska Malmö ha fått ett bud på Anel Ahmedhodžić som de har nekat från Ligue 1-klubben Rem dit Kajustik, va? Precis. Budet har väl inte framkommit exakt vad det låg på, men jag tror Malmö liksom, de kommer inte släppa Anel billigt här. De kommer nog sitta länge liksom och ruva på honom, för att det har ju ryktats hur länge som helst om honom, och de verkar inte bli nöjda med vilket bud som helst. Så att det ska nog till lite till från antingen Rem eller något Italienlag som det har ryktats om innan han lämnar. Men lämna lär han väl göra snart. Jag läste också då att det sen då skrevs om att han själv skulle kunna tänka sig Rem som klubbades, men att det är väl upp till Malmö också att de vill acceptera. De vill ju tjäna pengar på honom. Mm. Jag ska säga, Don Calzone skriver på Twitch, kom in lite sent och ni pratade något om Suarez reunion med Gerardi Villa. Inte idag, men vi pratade om det igår. Så det har absolut nämnts. Det var så mer rykten där än konkreta fakta just nu, va? Ja, det, är ju en, det var ju en Barcelona-baserad journalist, en trovärdig sådan, skrivs det, som gick ut och sa att han har fått ett förslag. Men det handlar ju också om till sommaren, så det är ingenting som kommer ske. Ske nu. Nej, alltså de ville ha två rätt bra anfallare just nu i klubben. Så, att, så är det. Luis Suarez som fyller 35 på måndag. Inte idag. Inget fyller idag. Nej, men på måndag. Ganska snart. Vet du vem som fyller år idag? Jag tror att, chatten får nästan googla där, men jag tror att jag kan googla. Real Madrids, vad heter han här nu? Mittfältaren som, Asensio. Jag tror Asensio fyller år idag. Kolla upp det. Ja, fyller år den 21 januari, så att det stämmer. Så bra man är på det. Ja, nu fortsätter det skrivas om Adama här. Fredrik skriver att enligt Athletic så är de nära en överenskommelse för Adama.
Ja, den kanske hinner bli klara innan vi rundar av. Ja. Det känns som det händer mycket där borta. Sen har vi också ytterligare ett Djurgårdsrykte, och det är ju kring Jakob Une Larsson. Mm. Kom här på eftermiddagen då att den grekiska klubben Panathinaikos som är intresserad av Une Larsson. Och då kan man ju lägga till det i ekvationen med att Marcus Danielsson var tränare då på runt lunch där på Tele 2. Den Djurgårds träningen kunde man ju kolla på, då syntes han. Ja, satt Fabbe och gjorde det här ute, så då såg vi att Danielsson var på plats, så att det kan ju bli en ut en in där. Och kanske det, och de har ju värvat en mittback här igår eller i förrgår också, han unga 19-åringen, nu kommer jag inte ihåg vad han heter, men Djurgården, ja det har jag missat så far. Det gjorde de, men det är väl kanske lite mer ett framtidsnamn också. Så vi får se. Vi ska se, är det någon som i chatten som skriver någonting? Nej. Ja, fanns det något mer då att säga kring den här Une Larsson? Nej, inte supermycket kanske. Det är många som alltid har sagt kring honom att om han vore 5 eller 10 centimeter längre hade han varit spelat i Europa för länge sedan. Ja, men Fabbe brukar också berätta det, att han vinner otroligt mycket på huvudet för sin korta, liksom så här, eller relativt korta längd liksom för mittback. Så 5-10 centimeter till så hade han ju varit säkert kanske landslagsbra. Mm. Så kan det vara. Ja, sen får vi väl, eller vi får väl ta det nu då, att Wagner Love är klar för Midtjylland. Midtjylland som också vi pratade om igår att Djurgårdens Chilufya ryktas till. Jag vet inte, Wagner Love har ju gått och blivit, jag undrar om han har, vad är han idag? När, måste vara 35 år. I alla fall. Ja, 37. Ja, och var det en herrans massa klubbar, men man kommer väl mest ihåg honom från CSKA Moskva. Han var en bra FIFA-gubbe, va? Ja. Snabb. Snabb och fin. Och alltid rött hår, du vet, så han syntes ju också. Ja, precis. McMagan var snabbare. 37. Ja, ja, precis. Även varit i Kina, Corinthians, Brasilien, Monaco, Alanya Spor, Besiktas och senast från Kazakstan, ser det ut som. Fint att se en på europeisk mark igen. Ja, alltså man lär väl kanske inte kolla så mycket på honom, men det är ju kanske något Europa League-match där, du vet. Intressant ändå det här hela att Midtjylland går och värvar en sån spelare, för Midtjylland och Brentford har ju samma ägare. Och Brentford, de jobbar ju verkligen på det här Moneyball-tänket med att de värvar statistik spelare och sånt där. Precis, unga, ja, men som de verkligen kan göra pengar på. Det här är ju verkligen inte en sån värvning. Sen vet inte jag vad vi om vet. Kanske var såhär bäst så procent per skott i boxen och så kanske det. Man är underliggande siffror. Precis, och det är ju också en återigen, men jag tänker bara på åldern och sådär. Men sen kanske inte Midtjylland på samma sätt jobbar som Brentford när det kommer till det. Men inte lika extremt kanske. Nej, precis. Oskar skriver, Emenike och Wagner Love i ryska ligan, vilken FIFA-duo. Ja. 2013, det vet du. Precis. Victor Fisk skriver att just det, Frank Odhiambo heter ju backen som Djurgården var, va? Okej, jag har missat helt. Ja. Och Fredrik Andersson skriver också, Farner bekräftar att Blåvitt håller kontakten med Sam, då är det väl Sam Larsson då som det pratas kring. Det är inte aktuellt redan nu, men det kan ju bli om ett tag. Mm. Han var ju i Feyenoord, men drog han iväg till Kina? Han är i Kina, ja. Men har ju typ knappt fått spela där, för att han har typ haft för mycket antikroppar i kroppen. Då får man inte åka in i landet ens. Aha. Så det var väldigt mycket konstigheter om för mycket som, antikroppar. Ja, de typ ser det som att då bär du typ på viruset, så det är en konstigare att komma in i landet också. Okay. Så att det har varit rörigt med Sam Larsson. Så han vill också komma loss i den fällan. Ja, men han tjänar väl i alla fall förhoppningsvis pengar trots sin antikroppar. Det gör han, han är inte nog. Står i kontraktet om han har för mycket antikroppar. Han gråter sig nog inte till sömst. Nej. Ja, sen avslutningsvis kan vi ju nämna, jag och Axel pratade ju om Diego Costa igår, eller om vi pratade om det här i veckan, för då ryktades ju kring att Salernitana och Bologna skulle ha blivit erbjudna honom från, vad heter de nu? De gick ju av andra brasilianska ligan, de heter Mineiro, va? Atletico Mineiro. Stämmer. Men nu verkar det som att han närmar sig Corinthians, att han blir kvar i riket, han ska, Brasilien. Han ska väl vara hemma nu för tiden och liksom, spela lite boll och chilla med sina polare. Så här. Men är Brasilien hemma då? Han är ju, spelar ju för spanska landslaget. Ja, jag tror det är hemma från han är ju född där, uppväxt där. Kom till Spanien som 13-åring tror jag någonting. Och därefter kunde han välja att spela från. Men nej, jag tror han trivs bäst. Han ska hålla sig där. Han är klar på den stora scenen faktiskt. Ja, nu skriver Victor Fiska, Arnold Eba klar för Djurgården. Det såg jag innan faktiskt. Det var någon 18-årig, jag kan ta upp det här. Ja, jag ska se, jag har faktiskt en artikel här också från fotbollskanalen. Precis, en 18-årig ung talang från Kamerun, Arnold Eba,
som de lånar in, men har ett långsiktigt tänk där det finns en option då på att förlänga om det går bra för honom. Men han ska främst börja träna med U19-laget liksom, och spela U21-matcher. Okej, okay. Jag ser att Bosse säger att det finns en del likheter mellan Eba och Edvard Chilufya. Det är både yttre och snabba. Ja. Ja. Ja, nej, men alltså, Bosse har ju varit otroligt framgångsrik med den här just typen av värvningar. Verkligen, och Chilufya ryktas ju försvinna här nu, så att det kan väl bli en lösning där på längre sikt då, att han tar över platsen. Ja. Och Robin Söder klar som scout för Blåvitt, inte aktiv längre. Ja. Där ser man. Många gamla IFK:are kvar på kamratkåren. Ja, verkligen, verkligen. Och just det har vi också, som vi inte sagt, att Besara lämnar ju ÖSK. Mm. Och vem som plockar honom? Ja, det är en bra fråga. Bayern kanske. Tror du? Mm. Ja, alltså han borde väl ha allsvensk klass i sig. Ja, det tror jag. Han gjorde väl ändå, alltså, när han kom tillbaka nu till Örebro, det var väl i slutet på sommaren de värvade honom. Det är mer än Hamad. Han gjorde inte Hamad var väl nästan bara skadad. Besara gjorde ju en del poäng, men han har klass fortfarande. Precis. Det är nog ingen dålig gratisvärvning om man får plats med honom. Så är det. Ja, innan vi stänger ner då, så ska vi ge Jalkemo lite utrymme. Ska vi göra det? Jag vet att han ligger hemma lite snuvig, så det kan vi väl unna honom. Ja. Dagens enda viktiga sillyfråga är om man ska ta King eller Dennis. Ja, jag har ju King, och Jesper Hoffman, innan han drog här idag, står han och gapat med att jag ska ta in Dennis också, för då ska jag kunna ta in Salah sen. Men jag är inte så sugen på att sitta på dubbelt. Du har ju fyra matcher från två anfallare där, det är rätt roligt blir det. Men så är det ju, men det är ju fortfarande Watford vi snackar om. Ja, exakt. Ja. Man vet ju så vi får se. Men om man ska bara sitta på en av dem, så ska jag nog hellre, jag sitter på King, jag hade nog hellre suttit på Dennis. Ja, jag är med Tim Dennis. Men sen är det lite så här, han var väl, eller det är väl 40% typ ägandeskap på Dennis och så här 5 eller 6 på King. Så att vill du sticka ut så väljer du King. Ja, bra. Det gillar jag då. Och tar väl fortfarande straffarna, så vitt jag vet. King. Mm. Så att, Ja, bra Kalle. Vi ska ju såklart slå ett slag för att vi har en kod på Dobbtv som ger 14 dagar fri tittning om ni önskar. Den är Silly, S-I-L-L-Y, som det låter och heter, små bokstäver. Så det är bara gå in på dobb.tv /, heter det, subscribe. Så kan ni välja paket där och slå in koden. Och imorgon är vi tillbaks, inte i den här studion med Silly Season, men på YouTube och Twitch är vi ju tillbaks. Och det är ju med Eurotalk Weekend som drar igång 09.00. Med en gäst. Ja, ska vi avslöja det? Ja, men det kan man avslöja. Johanna Frisk kommer imorgon och gästar oss i Uttag Weekend live. Hon är idag på Nento via Play som expertkommentator. Mm. Även varit på Radiosporten och faktiskt vunnit 4 SM-guld och ett cupguld. Så att det är en meriterad gäst. Det är jävligt imponerande. Som kommer imorgon. Ja, jag tycker hon är otroligt bra. Mm. Ja, det ska bli kul, det ska jag kolla på. Jag jobbar inte så mycket med den produktionen. Nej, jag ställer inte klockan och så kollar jag hemifrån. Det är väldigt, väldigt mysigt. Det är en härlig lördagstradition och jag hoppas att alla ni också har densamma. Bra, vi säger så. Trevlig helg på er alla, så ses vi här igen på måndag. Hej då!